viktigaste med äpplen är att de smakar gott. Men de ska ju ändå vara fina. Ja. Det är som en folk, vet du. Det ska man väl inte säga. Det speciella med äpplen från Gvarv i Mittermark är ju nettopp smaken med massa syre, massa sötma. När du biter i äpplet så sprutar det. Det är väldigt god smak. Och med som lever här och har drivit med detta i flera generationer och ska så rända äppelsaft i åren, vet du. Här på Gvarv så har det varit fruktproduktion i runt 100 år. Och i 1920 så plantade bestefar Torstein den första frukthagen här på Nyhus. Och 6 av de 3 sten ända och bär fin frukt. Här i bygden har vi ett stort fagmiljö med runt 100 producenter som driver med fruktproduktion. Med den samman lärar en annan, hejar på en annan och under nabon den bästa utvecklingen. Det att dricka en slurk med äppelmost från Mittermark, det är som att ta och hösta ett äpple rätt från trä och sätta tänderna i.